Välkomna till den andra matlagningsinspelningen här. Idag ska vi göra ett av mina favoritrecept någonsin som är sweet chili kyckling med jordnötssmör. Och det här är en hit till maträtt som Walter, som är vid kameran idag, fick välja som favoriträtt idag. Från den alldeles ypperliga slow cooking boken utav Linda Lagerstrand som jag rekommenderar varmt. Jättestor inspiration för mig. Det här är någonting så bra som en väldigt smidig maträtt som man liksom kan slänga ihop med grejer som man oftast har hemma. Så vad vi ska göra är att vi har kycklingfiléer eller kycklinglårfiléer till och med. De är lite tinade som vi ska steka alldeles strax. Sen ska vi ha lite äppelcidervinäger, vi ska ha lite äkta kinesisk soja. Vi har lite vitlökspulver. Jag har inget lökpulver hemma, men annars ska man ha i det. Så vi kommer helt enkelt bara improvisera. Det blir bra ändå. Det är sweet chili sås. Hemligheten är det fantastiskt goda jordnötssmöret som vi gillar. Och så lite salt och så ska vi gojsa ihop det här. Så inledningen nu. Sen kör man detta i slow cooken i 5 timmar. Och så serverar man med ris. Och det är fånigt gott. Så vi ska börja med att gojsa ihop såsen. Och då är det egentligen inte särskilt komplicerat. Vi tar lite äppelcidervinäger. Och vi ska ha då, nu ska vi se, vi ska ha så mycket som 2 teskedar äppelcidervinäger. Det är alltså inga jättemängder. Inte heller det här är någon exakt vetenskap. Då har vi tagit den. Vi ska i kinesisk soja. Och här ska vi ha i 2 matskedar kinesisk soja. Det är en matsked. Jag brukar alltid dubbelkolla i receptet. Jag har liksom inga sådana bra moves och kommer ihåg saker utan till. Så har vi de grejerna. Vi ska i lite vitlökspulver. Här ska det vara 2 teskedar. Och nu gör jag något ovanligt med det, att jag mäter upp kryddgrejerna, annars brukar jag bara slänga in de här. Men det är så bra så slipper man pressa vitlöken. Så ska man naturligtvis ha färsk vitlök i om man vill det. Det är inga konstigheter. Samma sak som man kan ha lökpulver eller färsklök. Nu gör vi det enkelt och tar ingendera. Vitlökspulver är en höjdare som jag tycker jättemycket om att ha hemma. Så, sen ska vi i lite salt. Nu ska vi i 1,5 tesked salt. Så. Det är ingen exakt vetenskap. Det blir säkert jättebra. Och sen är det då själva stjärnorna i showen här när man har gojsat ihop med resten. Och det är jordnötssmöret och sweet chili. Vi ska i ganska mycket av dem. Vi ska i 2 deciliter sweet chili sås. Och det går naturligtvis bra med vilken som. Så har vi det. Sen ska vi i 1 deciliter jordnötssmör. Den som någon gång har försökt få upp stora mängder jordnötssmör vet att det är typ helt omöjligt att mäta jordnötssmör på något bra sätt. Det blir jättekonstigt. Så vad vi helt enkelt gör är att vi bara höftar ihop någonting med jordnötssmöret. Det är inte supernoga. Så det där är typ 1/2 deciliter jordnötssmör. Man kan alltid ha lite mer jordnötssmör. Ja. Och så tar vi faktiskt lite till. Jag är sån att jag gillar hellre när det är lite för mycket jordnötssmör än lite för lite. Så varför chansa? Tror vi det kan vara en? Jag blir säker. Så. En goda gamla visp. Och så här ser det alltså ut innan man börjar vispa. Ser inte så fantastiskt mumsigt ut möjligtvis. Det är kanske inte den mest visuella rätten, men jäklar vad god den är. Den här är ju någonting som vi i stort sett uteslutande gör i slow cooker. Det går säkert att göra den på annat sätt, men varför bryta en god klassiker? Så är trixet att man gojsar ihop detta. Så kommer det bli en tjock kletig gojs utav det. Vilket överraskande nog just den här rätten är väldigt, väldigt gott. Vi serverar ju det här med ris. Det går säkert att hitta någonting annat till, men ris är någonting som har blivit väldigt bra de gånger vi har gjort det. Jag vet att Walter, kameramannen, gillade det. Och sen när vi har gojsat så ser det ut så där. Nu kan såsen stå lite och sedan ska vi ta och snabbt steka kycklingen.
Anledningen till att man steker kycklingen är att det blir lite godare konsistens. Man måste inte steka kycklingen, den ska ändå så snurra i slow cooker i typ 5 timmar. Men jag tycker att det blir lite godare. Så det tar vi alldeles strax. Och så gillar jag att steka dem då. Ni har ju säkert sett när man steker kyckling förut, så att det är ju ingen chockerande nyhet. Den behöver inte bli genomstekt, för det har vi ju slow cooken till som steker de här i många timmar. Men det är gott att få lite yta. Och när kycklingen är färdigstekt, jag delar upp den i 2 omgångar. Det är ju naturligtvis beroende på vilken stekpanna man har. Så häller vi in denna här. Där, då har vi en färdigstekt kyckling. Delikat. Sen naturligtvis, fast jag förberedde mig, så missade jag att ta i 3 deciliter vatten. Eller 3 matskedar vatten. Absolut inte 3 deciliter vatten. Det var helt. 3 matskedar vatten får man hälla in, det missade jag. Då blir såsen lite mer rörlig, annars blir den väldigt så. Så här ser den ut nu när den har fått i 3 matskedar. Nu häller man bara i över. Det kan vara lite trixigt eftersom det är en väldigt kladdig sås. Så här är det bra att ha lite typ slickepott eller en bra visp, så man får ut så mycket av det gojsiga som möjligt. Man vill ha mycket sås. Det här kan man ha egentligen. I Lindas recept så säger hon att klagomålet var att det var för lite sås. Hon har dubblat mängden sås. Och jag är ibland sugen på att dubbla den en gång till för det blir vansinnigt gott. Så ställer man undan den. Och om Walter zoomar in här när jag gojsar runt, så vill man ha mycket sås och mycket gojs så att det kan hoppa runt där. Det här än en gång ser ju inte delikat ut. Kanske. Det blir väldigt mycket godare än vad det ser ut att vara. Sen nu har vi gjort i ordning detta. Nu är nästa fas att vi ska sätta igång slow cookern. Den ska gå på låg värme och det är 5 timmar. Så att i vår värld strax över klockan 19 ikväll kommer vi äta. Så sätter vi bara på locket. 5 timmar att göra vad som helst. Kanske plocka ordning lite i köket. Och sen är det mat vid 19. Så då återkommer vi igen i nästa del av klippet. Och nu är den egentligen klar. Jag ser att det är lite tid kvar. Men det här är inte så exakt med tiden. Och så här mumsigt ser det ut. Och nu ska vi snart lägga upp det på en tallrik. Och så här blir då rätten upplagd. Nu är det inte så mycket grönsaker och fancy grejer som gör att det ser snyggt ut. Men jag vågar lova att det är gott i varje fall. Så det här är då slow-cookad sweet chili och jordnötssmörskyckling. Det är lätt att göra och jag lovar att ni kommer tycka om den. Ja.